Hej vänner, jag ska bara kort berätta en grej här så länge jag kör hemåt. Det handlar om timing. En god vän till mig som jag hade gärna träffat på stan idag skrev just att jo, han var nog i stan då när jag frågade, men han kunde svara, han var då, nu har han kommit hem och nu har jag kommit hem till mitt, så jag har nog svårt att åka tillbaka nu. Det var dålig timing. Han och jag borde ha fått träffats idag, men det blev inte så. Timing. Det finns stilta i många texter. Vi kanske inte får veta sanningen. Vi ser en rubrik och så läser vi aldrig finns stilta. Vi missar hela pointen. På vägen var det går så körde jag om en bil med siffrorna i slutet, registerplåten alltså 566. Så tänkte jag, oho, just så 666, så vet du vad det handlar om. Den onde försöker lura oss med halvsanningar. Antikrist stal är 666. Jag körde förbi bilen med 566 och bara någon sekund senare körde om en till bil med nummer 766. Vilket sammanträffande. Och jag tänker, vad vill Gud säga med det här? Han vill påminna oss om att vara på vår vakt, vara vaksamma och inte låta lura oss. Vända det här så jag måste inte ändra kameraställningen. Det funkar nu, jag måste återkomma när jag kommer hem här. Så vi återkommer, yes. Alltså, den onde försöker lura oss med halvsanningar och lögner och lura oss och locka och bedra oss. Se mitt föregående inlägg. Alltså, när människor missar med kanske bara en liten detalj så att man går in på lögnens väg. Det behövs så lite för att man ska gå vilse. Så låt inte lura dig. Jag var ute till butiken, till posten där för att få ett paket. Och för att få ut paketet måste jag ge mina sista siffror i mitt register, i mitt socialskyddssignum, i min bla bla bla. Nej, fyra sista siffrorna i mitt ID för att få ut paketet. Siffror är viktigt. En siffra fel så får jag inte ut det. En liten detalj fel så nej. Som att säga att Jesus är en väg. Han är en sanning. Han är en liksom ett liv bland många andra. En vän till mig, en muslim som missar med den lilla detaljen. Det är riktiga Jesus. Muslimer tror på Jesus. Men kära vänner, det är inte samma Jesus som Bibeln talar om. Du missar ju, men på många sätt med samma bakgrund med Abraham och allt det här. Ni vet ju, Isak och Ismail. Isak fick Jakob och Esau. Läs lite historia och sätt in det här. Guds folk, judarna, kommer från Isak. Det utvalda folket. Muslimerna, araberna från det andra, ja, Ismails barn. Ja, men det är om det. Så man missar på detaljer. Min vän missar på en viktig detalj. Att Jesus är enda vägen. Det sa jag till dem idag. Att Jesus Kristus är enda vägen. Han är vägen, sanningen och livet. Och jag sa, jag ser ditt hjärta. Du längtar efter sanningen. Du söker sanningen. Du ska finna sanningen. Du söker av hela ditt hjärta. Jesus sa, det som ber han ska få. Det som söker ska finna. För den som bultar på ska dörren öppnas. Jag bad för en kille idag. Jag ber för folk varje dag egentligen i musikcafé. Igår också bad jag för några. Och idag det kille som hade huvudvärk och hade missat med tiden lite. Kom en halvtimme för tidigt. Satt och väntade på mig när jag kom. Han missade en detalj i tiden. Men han kom in och vi träffades. Hade huvudvärk, jag bad för honom. Och han mådde nog bättre sen. Det var en detalj. Och
Vad jag ska säga något ännu till här. Mm. Med detaljer alltså. Det här med registerplåtarna, det var 566. Nästa bil jag körde om var 766. Antikrists märke 666. Och det är viktigt att vi förstår sanningen och läser Uppenbarelseboken 13. Ta aldrig märke på handen eller pannan. Fast en detalj, men det är så behändigt och så fiffigt och så smart och så praktiskt att ha märke liksom i handen och i pannan på något vis i hur man ska då framtiden tvingas in i systemet. Jag tror min vän, de som har nu lydigt och ut att tänka efter bara lytt myndigheter och tagit vaccin nummer 1, 2, 3, 4 och gått in i slavoke och som lytt varit lydiga och inte förstått fara med de här vaccinerna, fara med sprutorna som förstör vårt immunförsvar och som har det finns en agenda att kontrollera en chip. Ja, det är en annan historia, men att de som nu har varit ovaksamma, jag är rädd för en sån sak att många av de människorna kommer att också tacka ja till märke på handen och pannan, antikrigsmärke 666. För det är vana att lyda, vana att underordna sig, vana att, liksom att ja, inte ifrågasätta, inte gå emot, inte opponera sig, inte säga nej. De säger ja, för myndigheterna, ni vet nog, THL och WHO, de experter, ni vet nog, så jag bara lyder. Nej, var på din vakt. Se mitt inlägg om de sista tiderna. Jesus säger i Matteus 24 på frågan att vad är tecknet på din återkomst? Jesus säger så här, se till att ingen bedrar er. Kommer inte med halvsanningar och så här. Så, var inte rädd för 666. Men att var på din vakt med 566 och 766. Alltså det, jag fick en sån bild och sån tanke när jag körde då igår och körde om de här bilarna. Så fick jag en tanke, Gud säger till mig att var inte rädd. Du kör om 566, du kör om 766. Var inte rädd. Tiden är nära, det är inte 666 ännu. Fast visst, det finns många antikrister i världen redan nu. Och antikrist är på kommande, så var på din vakt. För när 666-märket är här, vilddjurets märke, så ska du vara väldigt noga med att inte ta emot märke. Man tvingar det på dig, som en vaccin också. Jag skrev för 3 år sedan i tidningen en insändare som aldrig kom in, alltså det fick ett godkännande för att jag varnar för ett kommande tvångsvaccin. Nej, sånt blir det aldrig frågan om, du bara dillar smörja, da. Det kom sen vaccin, det kom tvångsvaccin, det blev tvång att vara vaccinerad för att få jobba, för att studera, för att resa. Jag pratade med en kvinna igår som hon måste ha vaccin för att få jobba. Det var bara, that's it, hon måste ta det. Ja, men det tvingar ju folk, då är det tvångsvaccin. Och nu börjar folk vakna småningom och många är sjuka, om och med, sjuka. Och till och med vissa texter ju sett upp på Facebook på stickan, nu har jag corona igen, att aj. Jag menar, jag skulle skämmas, jag skulle aldrig i mitt liv liksom sätta upp att nu har jag corona igen, om jag har tagit spruta 1, 2, 3 och har skydd och så är jag sjuk och sjuk igen och sjuk igen. Jag menar, är det någon som fattar och reagerar att någonting är fel här? Hallå! De otillförlitliga testerna, de är fullständigt otillförlitliga, de testerna. Maskerna är fullständigt värdelösa, vaccinerna är lömska, farliga, förstör immunförsvaret och går åt med spike-proteiner, går åt olika organ i kroppen, så det är ingenting att rekommendera. Ja. Så man har låtit lura sig av en liten detalj, det var en spruta. Ja, det behövs en tillspruta. Ja, sa man om ett år, vi kanske behövs en tillspruta. Fjärde sprutan, femte sprutan. Och det här är gammalt nu, men många har låtit lura sig och har svårt att erkänna att de gjorde fel, att de lurade.
Och det finns befrielse, det finns helande, det finns förlåtelse. Så var inte rädd för det heller. Om du är kristen och sann kristen och vill följa Jesus, så är du renad i Jesu blod. Du är frälst tack vare Jesu död på korset. Du är frälst, du har tagit emot Jesus och tagit emot Herren i ditt liv. Så du är på nytt född, du är frälst. Ingenting kan skilja dig från Guds kärlek i Kristus Jesus. Det finns ingen fördömelse för den som är i Kristus Jesus. Så vad du än har gjort eller inte gjort, men är du i Kristus Jesus, så är du räddad och du är beskyddad, du är förlåten. Det finns ingen fördömelse för dig som är i Kristus Jesus. Så är det bara. Det var någonting jag ännu skulle säga här med detaljerna. Det var det här registernumren, det var det här paketet jag fick ut, det var mannen jag skulle träffa, det alltså missa med det här, det var eleven. Jo, en sak till. Jag hade, som jag har elever, trummelever, gitarrelever, pianolever, whatever, band. Och jag hade en som för första gången fick se på trumnoter. Han kan trumma så här ganska bra, men jag har aldrig sett trumnoter förut. Jag fick gå steg för steg hur det går till med trumnoter så här, hur det fungerar. Hi-hat, virvel och bas. Och gitarr samma sak, akkord, melodi, akkord, stilar, flamenco, klassiskt, kläppa, knäppa, piano, akkord, improvisationer. Det finns regler. Det finns viktiga detaljer, fingersättningar. Liksom hur man trummar, hur man håller i, hur man håller händerna, hur man kompar och när och hur det var, rytmer, tempo, tonlängd, rytm. Alltså det finns så mycket variationer och detaljer som är viktiga i musiken. Ska jag som musiklärare skippa sånt och säga nej, gör hur du vill. Att det är inte så viktigt med detaljer. Vi kör precis som vi... Vi skippar detaljerna. Vi skippar det här. Men det är viktigt med den här pausen i musiken. Med den här åttondelen, med den här rytmen, synkopen. Det är viktigt. Så var noga med detaljer. Skippa inte det som är viktigt. Jesus är en viktig detalj. Han är ju livet. Han är vägen, sanningen, livet. Ingen kommer till Fadern utom genom Jesus. Men jag är muslim och buddhist och jag tror på många gudar. Allt är okej, allt är så bra. Alla kommer till himlen och så vidare. Mitt föregående inlägg på Facebook, också på bloggen, hinder för väckelse. Det är många detaljer som blir ett hinder för dig att komma till tro, få väckelse, få Guds välsignelse, beskydd. Det är många detaljer, många Guds bud som inte är så viktiga. Det är bara en detalj, vi kan skippa dem och dem och dem och dem. Den rike mannen kom till Jesus och sa, vad ska jag göra för att få evigt liv? Jag håller alla bud. Ja, det är bra, säger Jesus, men ett fattas dig. Kom igen Jesus, det är bara en detalj. Gå och sälj allt du äger och dela ut till de fattiga. Oj, det var en stor detalj. Men det var en sån detalj som mannen var fast i. Han var så fast i pengarna så han kunde inte tänka sig att sälja allt han äger och ge till fattiga. Så han valde att gå bedrövad därifrån och skippa Jesus. Den lilla detaljen som, det var ännu en sak som fattas dig. Gå och sälja allt du äger. Vad får du höra Jesus? Något som du är fast i? Något beroende? Någon synd som du måste bli av med? Det är ett fattas dig. Gör så här. Ett fattas dig. Vad kan det vara i ditt liv, i mitt liv? Det är en detalj. Det är en viktig detalj. Skippa inte den. Som Jesus pekar på, det här är ett hinder för dig. Läs mitt inlägg på bloggen. Ett hinder för dig att bli frälst, att bli på nytt född. Ett hinder för dig som kristen att helgas, att få mer av Gud och gå med honom. Ett hinder för dig att växa i din tro. Ett hinder för dig. Ja, men jag har ju en lampa, sa de fem okloka. Jag har ingen olja, men det är bara en detalj. Jag kan skippa olja. Man hade såna oljor förr i världen. Lampor, förr i världen som hade olja, de måste ha olja i lampan för att det ska brinna. Vi skippar olja, vi är klara, vi har lampan.
jag är kristen, jag går i kyrkan, jag är döpt och konfirmerad och jag hör till kyrkan och jag tror på Gud och jag har lampan liksom, så det är okej, jag klarar mig, jag kommer till himlen. Men har du olja lampan? En detalj, har du olja i lampan? Om du inte har det helige ande, du är inte på nytt född, Jesus har inte fått fullt liksom, tag i dig, du är inte en överlåten kristen, du hänger löst. Du riskerar att gå evigt förlorad om du inte har olja i lampan. Så var viktig med den detaljen. Och med andra saker som Gud i sitt ord uppmanar oss att göra. Det finns många ställen, men jag sätter ett ställe som jag nu bara läsa till slut här. Markus evangelie kapitel 8, vers 34-38. Läs det. Markus 8, 34-38. Om någon vill följa mig så ska han förneka sig själv. En liten detalj. Förneka dig själv och ta ditt kors på dig och följ mig. En till detalj. Om du mister ditt liv för min och för evangeliets skull ska du rädda det. Men om du bevarar ditt liv, så är det noga med den din detalj att ta hand om dig själv i första att bevara allt och hålla allt för dig själv och insläppa taget. Den detaljen för dig i evigt fördärg. Evigt fördärv heter det. Vad hjälper det en människa om hon vinner hela världen men förlorar sin själ? Det är bara en detalj, det är inte så viktigt. Och det är jätteviktigt. Och en till detalj till sist här. I Markus 8, 38. Om någon skäms för mig, men det är inte skäms jag för det. Det är bara så att jag inte alltid måste prata om det. Jag inte är så noga med att... Är det så viktigt? Jo, du skäms för mig. Om någon skäms för mig och mitt ord. I detta trolösa och syndiga släkte. Så för honom ska jag, säger Jesus, skämmas när jag kommer i min faders härlighet tillsammans med de heliga änglarna. En liten detalj. Skäms du för Jesus? Nå, inte skäms. Jag menar, måste ju prata om honom hela tiden. Måste ju sjunga halleluja i varje sång eller så här. Inte skäms jag för Jesus. Inte måste jag liksom, hallå! Inte är fanatiker som du, Mårten. Jag menar så, den som skäms för mig, säger Jesus. Han är på hjärta. Är du öppen med din tro? Är du öppen med ditt vittnesbörd? Eller skäms du för Jesus? Du smyger undan, du gömmer dig undan, du på något vis drar dig undan. Läs Hebreer kapitel 10, vers 38-39. Om du drar dig undan är du inte längre till glädje för mig, säger Jesus. Så vi är inte sådana, utan vi stiger upp för Jesus, vi är glada för Jesus, vi är stolta, vi tar vårt kors på oss och vi följer Jesus, vi mister vårt liv. För Guds ords skull och för Jesus skull. För att vinna det. Och vi hör inte bland dem som vinner hela världen och kompromissar för att få alla tycka om. Och alla, vi ska få berömmelse, vi ska få pengar och ära och framgång. Och vi ska vinna hela världen. Men så förlorar ju vår själ. Vi går förlorade. Vi hör inte dem. Eller hur? Så jag ber för dig i Jesu namn. Be för mig också att få gå med Jesus ännu mer frimodigt, radikalt, överlåtet. Tack Jesus, välsigna min vän här som lyssnar, välsigna mig, välsigna oss och alla människor du för i vår väg. Som igår, jag träffade här från Vietnam, jag fick uppmuntra dem och säga Kao chua ban fu lang chau ban. Kao chua ban fu lang chau ban betyder Gud välsigna dig. Och det stod... Det gapar stort, va? Kan du vårt språk? Så sa jag, toi bietna mochu ting vet. Jag kan lite vietnamesiska. Toi bietna mochu ting vet. Och det är en detalj som är viktig, att kunna språk, kunna önska folk välsignelser och kunna fråga hur mår du, kan hjälpa dig. Idag frågar en från Somalia, wahanka hawinkara. Wahanka hawinkara. Mahanka hawinkara. Mahanka hawinkara. Eller på arabiska. Alltså detaljer är viktiga. Många blir så uppmuntrade att man som bryr sig om att tala deras språk.
Du stod och gapade länge det här från Vietnam igår. Va? Hur kan du? Xin chào, Toi la Morten. Hej, jag heter Morten. Och så började prata. Ja. Det var ett inlägg om detaljer. Jag ber för dig som lyssnar. Du ska också vara frimodig med de gåvor du har fått. Dela med dig med de människor som Gud för i din väg. Var öppen och frimodig med din tro. I Jesu namn. Amen. Amen, amen.